Du ska börja blogga på Oskarshamnstidningen. Hur känns det? Det känns bra faktiskt. Någon ny grej, lite ovant. Jag har aldrig gjort något liknande innan, men jag tror det ska bli kul faktiskt. Well, I won't back down. No, I won't back down. You can stand me up at the gates of hell, but I won't back down. Vad ska du skriva om? Ja, lite hockey såklart, om laget och livet i Oskarshamn, och sen blir det väl om grabbarna och lite runt omkring allt så. Hur är det med svenskan då? Kan du stava? Ja, jag känner väl det nu. Det är svårare än man tror alltså, efter skolan så. Man skriver ju inte så ofta, så att det kommer väl ta ett tag att lära sig, eller liksom komma in i det och känna att man, ja, att det känns bra. Hur är din relation till Tommy Salo? Bra, hoppas jag. Nej, men Tommy är professionell och har stor respekt med sig från alla i laget. Hur såg du på honom när du växte upp och var mindre? Nej, det är såklart, han har alltid varit en hockeyförebild på det sättet, och man har kollat på alla VM-turneringar, OS-turneringar och NHL, och så självklart, det var ju en positiv grej när man skrev på för Oskarshamn att Tommy var tränare. Det skulle bli kul att få någon som verkligen vet vad det handlar om och ja, har vunnit det mesta man kan vinna som hockeyspelare. Kommer du skriva något om poker? Jag har hört att du har vunnit 1,4 miljoner tillsammans med en kompis. Ja, lite poker blir det nog faktiskt att spela, så det är mycket det nu i laget också faktiskt, lite små betting här och där, så att det kommer det väl bli. Är det du som leder de här då, bettingligan i laget? Nej, det är nog Hagelin, ligger nog högt där uppe och hjälper till faktiskt, och Löberg också, så att vi är ett gäng som brukar spela lite, men det kommer nog garanterat bli. Won't back down. No, I won't back down.